tillbaka med lite mer Smite. Och det var länge sedan, väldigt länge sedan. Alltså jag har inte spelat det här spelet på skitlänge just nu, så jag kommer förmodligen vara sämre än vad jag brukar vara, om det ens är möjligt. Vi får se. Jag kör med Apollo-guden just nu. Han är typ modellen av alla gudar kan man säga. Han är riktigt noga med hur hans hår ser ut, så det är intressant. Vi får väl se om det kommer hjälpa någonting. Vi har någon där vi kan slakta. Kom hit in fegis, kom och mör ditt öde. Jag är modeguden. Är du bitch? Ja, oh shit, han kommer dö. Nej, det är bra, det är bra, det är bra. Fick en assist, som vanligt. Välkommen till Smite allihopa. Assistdagen rullar in. Jäklar, nu har jag fixat frillan igen. Jag är redo för strid. Jag tänker hålla mig på avstånd alltså, för jag har ingen aning om hur den här gubben är. Fuck. Kom igen bitch, hjälp mig. Vi teamar upp på honom. Modeguden och frostguden förmodligen. Där är han. Okej, dags att uppgradera den där. Nu jäklar. Kom hit, mister! Fuck! Aha! Jag har en flygande häst, bitch! Mm. Kom igen! Dö, tack! Dö, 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 dö! Ge mig en kill! Ge mig... Ah, jag fick en kill! Yes! Yes! Jag fick en! Okej, okay, jag fick en revansch. Även fast vi blev ägda så fick vi någonting, så det är positivt. Det är väldigt grymt. Nu ska vi se här. Kan vi köpa någonting intressant nu? Jag skulle behöva någonting. Ah, vi har typ ingenting att köpa. Okej. Okay. Så vi borde uppgradera den på fyrkant kanske är bra, jag vet inte. So beautiful upgraded. Okej, så vi har en kill och 55 assister. Det är nice, det är någonting i alla fall. Okej, nu går vi tillsammans och slaktar allting. Här borta har vi någon. Ja, bakom din teammate. Jag skyddar dig. Han är bakom dig, han vevar bakom dig med en klinga. Hur kan du inte se det? Ah, shit. Här får man hjälpa till, hoppa in som en mästare. Ta den bitch. Han kommer dö! Yeah, det är bra, det är bra, det är bra. Vi slaktade honom. Sådär, vi samarbetade och vi fick honom. Det är så man gör det. Shit, här har vi folk med lite liv. Kom igen, på den här. Ja, oh, shit. Ja, oh, det här är inte bra, det här är inte bra, det här är inte bra. Det här är inte bra. Ja, ja! Var är du på väg någonstans? Var är du på väg? Oh, shit! Nu, han är körd. Du är körd, mister. Du kan inte göra någonting. Sa jag det. Yes, nu har vi två kills. Det går fan bättre än förväntat. Det är skoj ändå, det är fett kul. Så länge vi samarbetar, för det är det viktigaste. Jag tror vi teamar upp på den här, jag hjälper dig teammate. Inga problem ass. Åh, oh, shit, det är lite problem ass dock. Nej, vi fick honom. Fan, Friends, han slaktar på. Okej, okay. Nu jäklar, dags att uppgradera lite saker igen. Jag tror vi uppgraderar den på trekant faktiskt. Den kör vi på, den är bra, den är grym. Det är det största specialen jag har. Det är min flygande häst som jag ska köra nu. Fuck yeah bitches. Jag har en flygande. Okej, okay, jag missade. Ja, inte bra. Åh, shit. Jag fick en kill till. Killing spree. Double kill. What the fuck. Vi köttar ju. Modeguden, han är ju bäst. Fick vi honom också, grymt. Så den här starten gick väldigt mycket bättre än förväntat. Jag har ingen aning om vad som hände. Jag antar att geléhåret är lika med kills på bålet, jag vet inte. Fuck! Oh shit! Hjälp mig! Jag är alldeles ensam teammates. Jag är alldeles ensam. Tycker inte om det här. Okej, jag kör. Det spelar ingen roll, vi fick 3 kills. Det är riktigt bra faktiskt. I det här spelet framförallt. Men nu har vi samlat upp lite cash. Så nu kan vi köpa lite grejer. Så frågan är vad vi ska köpa. Movement speed. Här har vi medical protection. Den kör vi på. Okej, okay, så hur mycket... Jag tror vi har typ 4-5 kills nu. Det går fan bra alltså den här matchen. Förvånansvärt. Man tar lite paus och då köttar man på verkar det som. Jesus Christ. Okej, okay, teamar på dem. Han är fett skadad på... Åh, oh, shit. Du och din jävla häst. Min häst kan flyga. Kan din där? Nej, det kan den inte. Just det. Du ska inte... Fucking säga något. Oh shit. Tack till mig. Jag fick honom. Teamwork. Ah, det var som händer när man inte har en flygande häst. Då blir man ägd. Då blir man köttad. Vad gör du Nissehult? Kom hit. Kom hit och känn min vrede. Yeah motherfuckers. Oh, jag missar. Jag hatar det jag missar med min flygande häst. Han är körd dock. Han är körd. Ah, jag skiter i. Bara får honom. Yes. Yes. Jag skiter i. Vi fick 2 kills. Vi köttade på.
Det är riktigt grymt. Nu är det dags att hoppa in dock och mosa igen. Och dags att sjunga lite. Han har typ musik också. Väldigt skum. Åh shit, jag kommer få honom. Du kan inte fly. Var är du på väg, Nisse Hult? Ja, han kommer klara sig. Såklart. Ah, det är synd alltså. Där har vi någon flygande drake också. Det var inte bra. Has been slain. Okej. Okay. Nice för honom. Inte för mig. Kom igen. Kom hit, fladdermus. What the fuck, din fladdermus? Vart är du på väg? Kom hit. Shit. Ah, friends igen. Fan vad du slaktar. Han är grym. Kom igen, smaka de här. Jag skjuter svärd, hur känns det? Åh nej. Det här är inte bra. Döda jätten, han kommer mosa vår port. Döda jätten. Okej, jag uppehåller dem. Fuck, ninjan här, superninjan här. Fuck yeah, motherfuckers. Ta den. Åh shit, jag fick assisten så det bara rullar om det. Åh nej, alla på mig. Skämtar du med mig? Det är inte okej. Jag tror vi måste köpa någonting på defensiv här alltså. Jag tror vi köper den här attack speed så vi attackerar snabbare. Det verkar som att det kommer funka en hel del, va? Låt oss se. Jag kan ha rätt eller fel. Men. Okej, jag ska använda lite special. Vi springer lite snabbare här. Nu jäklar, vi möts igen, bitches. Åh nej, det är superninja. Fucking superninja. På honom. Skicka allting på dem. Åh, Jesus Christ. Bakom dig, teammate. Var beredd. Kom ju. Åh, shit, jag kom där. Fuck yeah. En kill till mig, bitch. Vi får honom också. Okej, vi fick någon. Nej, han fick. Okej, bra. Det är helt... Det här matchen är psycho, alltså. Okej, efter fladdermusen. Fuck you, fladdermus. Du kan inte vinna över mig, Mr. Fladdermus. Ja, oh shit, han kanske kan det. Igen, de är 100 mot mig. Hjälp. Ja, okej. Vi kan i alla fall uppgradera saker, så det är bra. Alltså när alla attackerar, när alla bara, nu ska vi gå på ötter, då går det igen bra. Jag är redo ännu en gång. Nu jäklar, jag ska sjunga ihjäl er, bara så ni vet. Lyssna på det här. La la la. Ta den, bitch. Kom hit med din klinga, du kan... Åh, fucking isväg. Det är bra. Ta fladdermusen. Fuck you, din fladdermusjävel. Jäklar vad assisterna rullar in. Okej. Nu är det dags för mig och min flygande häst att mörda alla. Wee! Fuck yeah, du kör. Kom hit, din bitch. Fan, stod du min kill igen. Ja, vi tar lite life potions. Okej, nu har vi full uppgraderad häst snart också. Jävlar. Ah, nice. Vi kan ta den här. Klingnissen. Nej, han är på väg till deras bas. Okej. Vi tar honom. Det är fladdermusen. Fuck you, fladdermus. Kom hit, din fladdermus. Ah, shit, nu kommer upp. Fuck you. Ja, oh. Är det det som händer efter alla kills? Vi får några kills som nu går ut skogen. Ja, jag har i alla fall 7 kills. Så det är ganska bra, måste jag säga, det här spelet. Det är inte som andra spel, men i Smite, 7 kills. Riktigt grymt, måste jag säga. Ännu mer attack speed. Kom igen, vår attack speed nu är sinnessjuk. Vi attackerar ju snabbare än en kanin på ett majsfält. Ta dem. Fuck yeah, assist. Vi vann, tror jag. Vi vann. Fuck yeah. Victorious. Vi vann. Jag hoppade in första Smite-matchen på typ en månad. Jesus Christ. Och det fick en 7 kills. Jag fick en ganska bra start och vi köttade på bra, tyckte jag. Riktigt nice faktiskt. Vad kul att köra lite Smite. Jag gillar den här modellguden med. Hans hår är fett coolt. Han skjuter svärd. Han har en flygande häst. Vad mer kan man begära? Kom igen. Han har en flygande häst. Jesus Christ, kolla på honom. Han är episk. Och tjejerna lockas till honom. Helt sinnessjukt. I alla fall, jag hoppas gillar lite mer Smite. Jag fick ett killing spree och double kill. Fan vad grejer jag får. Jesus Christ. Jag hoppas gillar lite mer Smite i alla fall. Det var en ganska rolig match faktiskt. Vi slaktade på. Vi mosade, vårt lag vann.
Det är som är det viktigaste. Vinsten är det viktigaste. Nu kan vi dansa runt med harpan och allting. Det är grymt. Ni får i alla fall ha det så jättebra. Så hörs vi som vanligt. Fan, mitt hår är i munnen. Kom igen. Så hörs vi som vanligtvis imorgon igen. Så hej då.